Tjena tittare och välkomna till ett avsnitt med MacPixel. Idag ska vi spela ett litet indiespel. Som jag sa tidigare så heter MacPixel. Det går ut på att man ska klicka på olika ställen på skärmen och ta sig till nästa bana eller nästa liksom scen kan man säga innan tiden går ut. Så vi kör igång. Press to start. Yeah! MacPixel! Vad ska vi ta? Vi tar story mode. Sparkar på farfan. Vilket chapter? Vi börjar med chapter 1. Sparka igen. Eller vad? vad ska vi göra? Unplay. Eller ska vi gå in i en dörr? Okej. Okay. Round 3. Blow your mind. Save the day. Nice. MacPixel. Vad ska vi göra? Sparka på henne. Sparka på han. Kan vi sparka på dig också? Kan vi göra någonting här? Du. Fan hel... Ja men. Ja, nu är vi i en hiss. MacPixel! Vi tar upp den här. Använder den på han. Alltså, vad fan? Okej, nu är vi i en ubåt. Eller är vi en fisk? Nej, vi är nu i en ubåt. Tjena kaptenen, är det bra eller? Sparka dig i röven. Ut genom fönstret! Kan vi inte kasta ut den? What? Kunde vi? Yay! Vi vann! MacPixel! Gas? Är det här gas? Kan vi ta upp den? Oj. What? Vi vann igen! MacPixel! Okej, vi är uppe på ett hus. Är det en spindel? Ta upp spindeln! Sätt den på han! Jaha. Nej, det gick sönder! Fan! Okej, vi är ute i en skog eller någonting. Vi är på ett slagfält. Oj, det där kanske... Alltså, vad fan är det här spel? Okej, vi är inne i koffe istället. Okej, ta... kan vi göra någonting med den här? Ja, men... fan. Okej, vi är i hissen igen. MacPixel! Vi tar upp den här igen och kastar ut den! Ja! Nice! Vi vann igen. Okej, då är vi uppe på huset. Tror ni vi ska göra? Vi ska... Hur kan man gå in här? Ja, men vad fan! Nu ligger vi ute på fältet igen då. Kan vi göra någonting här uppe tror jag. Kan vi göra något med han? Tja, men vi ska inte sparka han eller? Vad hände? Var det här ett... Åh! Okej, inne i koffe istället nu då. Vi måste göra någonting med den här personen. Nej, men det gjorde vi ju förut, fan. Kuk, äckel. Okej, okay, uppe på fönstret igen. Kör vi. Kan vi sparka honom? Ja, det är bra. Oj! Amen! Fan. Okej, okay, då ligger vi ute i skyttegraven igen. Eller vad nu är det för någonting. Du måste ju...
inte sparka han. Vad ska man göra? Oh, jag tog en satt. Nej! Fan. Okej, okay, då är vi inne i koffe istället igen. Nu jävlar. Nu... Vi måste ju... om vi tar upp hinken och sen ställer den där. Det här måste ju fungera. What? Vad hände? Men vadå inte fungerade? Okej, okay, nu är vi på fönstret igen. Vad fan ska man göra? Kan du göra någonting med den här då? Åh, men vad fan! Okej, okay, ute i skyttegraven igen, eller vad fan det är för någonting. McPixel! Men om vi tar... Vi kanske inte hade tid förut. Så nu, och så... Sätter vi på. Nu då! Åh, men vad fan! Okej, okay, in i koffe istället. Om vi... Alltså, vad fan ska vi göra för någonting? Om vi tar upp hinken? Fan. Ja, vi vann! Nice! Okej. Okay. Om vi tar den där... Och lägger den här inne. What? Oj! Vi vann igen! Nice! Och nu är det bara den här ute. Jag tror att vi... Kan vi göra någonting mer? Det känns som att vi ska göra någonting med den här. Vad fan ska vi göra? What? Slå av käften. Oj. Och nu sprang han bort med fina ben han hade. Ja, vi vann. Bonus round. Nice. Vad fan är det då? Tror vi dog. The day is saved! Nice, total time! Någonting. Ja, det där tror jag får bli första avsnittet utav den här McPixel-serien. Så kommer det nog antagligen fler avsnitt senare. Ses vi i nästa avsnitt. Peace!